I den här genomgången ska vi ha uppgiften Ahmed och Benjamin springer ett motionsspår i skogen. I diagrammet ser du grafer som beskriver hur de springer. Och då har vi Benjamin, den röda här är Ahmed, och den svarta grafen är Benjamin. Och sen så tittar vi på axlarna, vad har vi där? Jo, vi har kilometer, det vill säga sträcka på y-axeln, och vi har tid i minuter på x-axeln. Så Ahmed är den röda och Benjamin är den svarta. Och då ska vi börja med att titta på A. Ahmed har högre hastighet än Benjamin. Ahmed är den röda. Han har högre hastighet i början av loppet, för då ligger Ahmeds graf över Benjamin, men inte hela tiden. För efter här så går Benjamin om, och då ligger Benjamin på en högre hastighet än vad Ahmed är. Så påståendet är inte sant, eftersom Ahmed inte har högre hastighet hela tiden under detta lopp. I B, efter 10 minuter har Ahmed sprungit 3 kilometer. Då tittar vi efter 10 minuter. Tiden har vi på x-axeln, 10 minuter. Sen går vi upp till, och det frågas efter Ahmed nu. Och Ahmed är den röda. Och så läser vi av på y-axeln. Och då ser vi att då har han sprungit 3 kilometer. Så B är helt rätt. B är rätt. Och sen i se, Benjamin springer i genomsnitt 1 kilometer på 3 minuter. Så 1 kilometer, Benjamin, han är den svarta. 3 minuter, vi går till Benjamin, den svarta. Där, och så tittar vi. Nej, han springer ungefär på 4, lite mer än 4 minuter. Det vill säga inte 3 kilometer. Så den stämmer inte. Det är när Benjamin startar har Ahmed redan sprungit ungefär 1 kilometer. Så när Benjamin startar här, är Ahmed på 1 kilometer då? Nej, det är han inte. Utan det är också fel. Och är Benjamin springer ifatt Ahmed efter 2 kilometer? Och när springer man ifatt utifrån 2 grafer? Jo, då är det skärningspunkten vi är intresserade av. Skärningspunkten, där är de ju lika långt. Lika långt, de är ju på ungefär 2 kilometer där. Och då har vi tiden när de passerar, när de möter varandra på x-axeln. Det vill säga, det här stämmer ju, för 2 kilometer, det är där som vi har skärningspunkten. Det vill säga, E är också rätt alternativ. Så B och E är rätt alternativ.